På måndagen inleddes Stockholms modevecka. Expressen TV var på plats på Filippa K:s visning som hölls på Fotografiska museet. Modebloggaren Elin Kling var också där och hon gillade vad hon såg. Jag tyckte den var jättebra verkligen. Absolut, det var lite över förväntningarna till och med. Den riktigt långa kjolen, den riktigt långa klänningen har varit med ett tag. Men någonting som är en ny längd så att säga som kommer se mycket av i höst, det är den som slutar precis nedanför knät faktiskt. Lite 50-talsinspirerat. Och det har jag även sett hittills på visningarna för våren nu. Så att det är också sådär plagg som om man gillar det kan man haffa det. Och det kommer vara ett säkert kort även till våren. Så är det något på visningen du absolut ville ha själv? Som jag absolut ville ha själv? Ja, det var en jädra fin klänning, den sista. En beige volangklänning. Jättefin. Hela veckan kommer vi få se vilka trender som gäller nästa vår. Och Elin ser fram emot de hektiska dagarna som kommer. Jag brukar vara taggad, men jag är lite extra taggad den här gången. Varför vet jag inte riktigt, men det är jättekul att efter den här förbaskade lågkonjan så är märkena tillbaka. Det är många som visar och jag har faktiskt väldigt höga förväntningar. Så att jag tänker rusa runt på så mycket jag bara orkar och hinner.